Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Ursäkta. Så. Vänta, nej. Är det bra eller? Nej. Måste zooma in lite grann. Så. Jo. Nu kanske ni undrar vad den här videon ska gå ut på. Och ja. Det kanske ni undrar. Och jag kommer berätta det nu. Eller snart. När jag har fått i ordning på det här. Så. Sådär. Vända. Sådär. Jag och min mamma. Vi spelar Mario Kart igen. Ni vet förra gången när jag gjorde en challenge. När jag fick gaming. Då spelade jag Mario Kart. Men då ska jag och mamma spela Mario Kart och tävla. I Mario Kart. Hoppas det är roligt. Alltså, jag pausar en stund så jag måste få ordning på det. Så, nu har vi fått ordning på det. Vi ska köra Mario Kart som jag spelade i min förra video. Och nu ser man inte uppe på där. Så. Ja, det får bli så där. Så jag och mamma ska spela Mario Kart, men nu är mamma med också. Mamma är till höger och jag är till vänster. Nu kör vi. Men vilken tänkte du ta då? Lemmy. Och mamma tog Cat. Så, ta av alla normala grejer. Mamma, vad ska du ta för bil? Va? Va? Mamma, men det är vilken? Oj, nej, vänta, nej. Så. Frantic items brukar jag ta. Så kul. Vänta. Shoes. Nej, vi tar random. Där. Mamma, vem kan du ringa? Va? Tom. Vad då ringde jag? Jag fick ringa på dumma igen. Alltså den här får vi varje gång vi tar, vad heter det? Mamma. Mamma. Vilken tog du då? Catfeed. Okej, så mamma är till höger, jag är till vänster. Jag har Catfeed. Yes, jag har Lemmy. Wow. Båda vi är rätt så bra på det spelet, skulle jag säga. Ah, vad gör du? What are you doing to me? Och mamma ligger alltid efter, eller typ. She's so good at this game. Och nu kommer Morton och tror att han är någonting. Och nu vart jag skjuten. Så vanligt. Vem är för mig? Vad heter han? Morton. Jag tar Morton eller Morton. Jag vet inte. Jag brukar säga Morton eller Morton. Jag varierar. Bajhåler. Bajhåler. Good video for this. Villager, you're gonna be, I'm a bajs. Vad bajhål är det? Namn.
är väldigt mycket skjutningar här. Och ni ser också längst ner till höger på våra skärmar vart vi ligger. Åh nej, ursäkta. Jag vill inte bli smälld. Bra. Jag ligger etta, mamma ligger tvåa. Ett. Men hulla. Nej, det var jättebra. Yes. Ooh, where? Aj. Men gud vad det blev sjukt. Så det här är sista är det här sista varmt? Ja. Mm. Aj, men vad vill jag freaking gå med? Och alltså gud. Kom igen på första! Yes, jag kom etta och tvåa! Jag kom etta! Bam lille lemmy. Jag visste att jag skulle komma etta. Men visste du att du skulle komma tvåa? Ja, det kan man aldrig veta. Okej, här ser ni hela vilka placeringar. Och jag är gul och mamma är blå. Next race. Vad tror du blir nästa? Jag tror det kommer bli typ Dragon Drift. Nej, fast den är Twisted Mansion. Nej. Gillar du den, mamma? Nej, ska du det? Alltså den är svår. Den är svår. Mm. Nej, det gör ingenting om man rapar i video. Det är naturligt. Vem rapar i video? Oj, nej, jag glömde gasa. I'm a villager. I'm a prutt. Korv. Där är en pruttkorv. Tuppkamp slämmig. Där är too insane for me and for you to know, not find out because. Aj, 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 mutton. Om ni gillar såna här spelvideor så glöm inte att trycka tumme upp och prenumerera på min kanal, då skulle jag bli glad. Och jag vill komma upp. Jag vill komma ovanför. Oh, jag har en freaking... Oh yes, jag har en sån här grej. Stjärna. Bam, lille bam. Bam, lille bam. Bam, lille bam. Yes, nu ligger jag etta. Men jag vill inte ligga etta för nu. Alltså nu kommer en sån här bomb, så då vill man inte ligga etta. Aj! Mamma, du kommer få bomben nu. Det var därför jag inte ville ligga etta. Dagglar. Nå, vad skulle jag säga? Nå, vad finns det något som är på nå? Ja. Natt. Med brull. Men, nej. Morton, ska du komma för det? Jaha, det är ett varv till. Jag tror det var sista. Ja, men nu kommer du få en bomb igen. Oh, yes. Vad fan? Skjuter du mig hela tiden någon? Det måste vara du, Oskar. Oskar, fan vad du är taskig alltså. Men alltså, det var du som var framför mig. Nej, det var inte jag som sköt. Det var du som var framför mig i alla fall. Så då, men du låg ju först, jag hade fyra stycken såna där grejer. Där var jag igen. Kommer jag etta nu, kommer jag på första plats. Woo!
good for me. Fyra, bra mamma. Mamma, bra. Du får inte bli arg på någon video. Då blir de som tittar arga. Ja. Mamma, är du arg? Va? Vad ballt. Är du arg? Va? Nej. Ja. Nej, inte den här. Den här är jättesvår. Svår. Ja, det tycker jag också. Fast den är rolig ibland. Shit. Pommes frites skulle jag säga. Men kolla vad bra min det får vad vinen ser. Mm. Mamma, skulle du kunna tänka dig att titta på en sån här vin? Va? Va? Ja, fint då. Ska du titta på den sen? Kanske. Nej, du vet inte om jag orkar idag. Nej, men mamma har det. Skulle du kunna tänka dig att sitta och kolla på den här videon? Ja. På mina videos. Alltså allmänt. Gud. Den där klockan är inte rolig alltså. That clock it's not looking too good. Woho! Alltså jag älskar det här. Det är inte roligt. Alltså metallmorgon försöker man inte... Bra. Åh, herregud, vilken bomb. Men Metallmori försökte inte ta spur för mig. Det gjorde du ändå. Bajs. Jag måste upp på den här fula grejen. Jag och min pappa har gjort en sån här video på våran kanal med pruttkorv. Jag och min pappa har gjort en sån här video på vår kanal där vi kör Mario Kart. Där vi två kör. Så om ni är intresserade av det så kan ni gå in på min och min pappas kanal. Och alltså vår gemensamma som heter Fright Speed. Och ni som inte vet det så har vi bytt namn till Fright Speed. Så nu stavas det F-R-I-T-E. Alltså bara ett T. Och sen mellan dem S-P-E-E-D. Och vi tog Speed bara, för jag heter Speed också. Så vi heter i alla fall Fright Speed. Och ja, så in och kolla den videon om ni vill se mig och pappa. Och min moster startade en kanal förut som hon slutade med för att vara... Ja. Jag ska säga åt henne, eller alltså, det är bra att ha en kanal. Alltså jag ska önska, det är mitt mål när med Josef är att jag vill att folk ska gå fram och vilja ta bilder med mig. Det skulle vara jättekul. Om jag tittar på Gröna Lund. Det skulle vara jätteroligt om folk skulle ta bilden med mig. Mamma, vad hade du sagt då? Va? Om jag hade varit så känd så folk ville ta bilden med mig. Vad hade du gjort då? Nej, det var sista loppet. Va? Va? Vad hade du gjort då? Ja, det var roligt. Glad. Det hade varit jätteroligt. Jag borde säga nästa gång jag går till Grönlund så ska jag säga till er det. Så kanske ni kan komma och alla mina 20 prenumeranter kan gå fram och ta bilder. Vad sägs om det? Men nu är inte Grönlund öppet bara för det äckliga viruset. Som jag och mamma hatar på fortfarande, eller hur? Mm. Det finns väl ingen som tycker om det, tror jag. Någon, fast inte många. Fast jag vet inte varför man skulle... Nej, men det är inte roligt att ha det här viruset. Alltså, man kan, alltså, jag skulle vilja alltså, göra en vlogg på Gröna. Jag skulle jättegärna vilja göra en vlogg på Gröna. Bara äckliga, fulla coronaviruset. Så går det inte. Jätteroligt, inte. Och sen kör jag in i trädet då. Alltså
jag önskar, alltså, om det viruset kunde bara försvinna så jag kan gå på Grönan någon gång. Mamma, hade vi guldbiljett? Nej, jag har inte fått guldkort i år ännu som det inte har öppnat. Men alltså, jag tycker att Gröna Lund borde göra så här. Om, men var det går inte att gasa. Var, vad är det som händer, mamma? Jag vet inte. Med min knapp. Jag kan inte gasa. Kan du inte? Ser du vad långsamt jag åker? Ser du? Jag håller in A. Jag vet inte. Det. Men kolla. Jag har ingen aning, Oskar. Det måste vara något fel med min kontroll. Ser du vad långsamt jag åker? Ja, jag vet att det är värt för älskling. Nej, men du kommer ju ta flera... Fråga pappa. Du kommer ju ta flera år innan Tom! Jag... Tom! Pappa. Nej, hon sa han i telefon bara. Alltså, han pratar i telefon. Om det går kär också samt hela dig så ska jag göra det. Åh, nu kanske det. Jag tänkte om du har fel på kontrollen. Men ja, det, inte jag det måste det vara. Vad är det som händer? Ska vi byta kontrollen en gång? Så... Nej, men alltså det... Alltså, du gick ju nyss ju. Jag vet, men alltså, det är nu vi alltså, ni kommer ju köra ett helt varv när jag är i mål. Alltså, mamma, det här är ju helt insane. Jag kommer ju få vänta på alla, liksom. Alltså, jag är på sista varvet nu. Alltså, är det här seriöst? Mamma, alltså, ni på komma se nu hur sakta jag åker. Alltså, jag måste ju också gå i mål. Ser du? Vad konstigt. Kolla, jag trycker så himla mycket det går. Åh, gud vad konstigt. Det är det, går jättelångsamt. Kanske jag inte laddade det av det. Jag byter en gång, får se. Eller? Vänta, jag måste bara köra klart det viset. Sist. Men räknas det där verkligen? Nej, fast det var konstigt faktiskt. Ja. Bra, jättemärkligt. Ja. Jag får med ändå trea, fast det gills inte. Men alltså, what? Nu fattar inte jag något faktiskt. Nej, det var konstigt. Den här sitter ju också löst. Jag vet inte. Får byta en gång då, eller? Och så fick jag din och du min. Får byta en gång? Vänta. Jag måste bara. Men jag vill ha den här. Vänta. Om vi gör så här. Nej, jag ska inte ta i det. Nu ska jag kolla om det är så på den. Ja, det är helt insane alltså. Annars går det inte. Det är dåligt att smuts, Oskar. Men jag ska bara imorgon. Imorgon är jag jumpa. Och då är det bra att vara. Nu ska jag prova någon karaktär. Nu ska vi bara se om... Det är omöjligt. Yellow Josh. Jag ska prova dem med monster truck hjul. Jag ska prova dem här, mamma. Det måste ju vara någonting. Vad är det för någonting? Choose. Nu väljer vi. Vi tar Yoshi Valley. Nej, inte. Så nu ska vi se om det blir så där. Och då är det ju helt sjukt. Alltså. Ta man med Catfish.
Fast egentligen är det räknas kanske. För jag kanske hade skjutit på dig jättemycket. Sen hade jag kanske kört om. Så, men nu ska vi se om det går. Nu, man, vilken, vad tog du för motorcykel? Joshua. Tom, du tror att det är fel på hela kontrollen. Ja, kolla. Ser du vad du sa? Nej, jag tänkte bara om du visste vad det var för fel. Ja, det kan jag inte svara på. Den har åkt i golvet ett par gånger för mycket. Fast den gick ju för nyligen. Och sen slutar den gå helt plötsligt. Slutar den gå helt? Ja. Fast jag kör ju lite. Fast den gick ju för... Jag kör jättesakt alltså. Men det var för att de inte landade. Ja, men de är ju landade. Min går ju. Nej, jag förstår det. Jag tänkte på om du visste. Alltså, annars får jag bara ta en annan kontroll. Den där, de där. Fast de är nog inte laddade. De är nog laddade, för de sitter i när de kör. Så de laddar sig hela tiden när de sitter i. De borde vara sjuka. Aj! Alltså, så är det sakta jag åker. Konstigt, Oskar. Alltså, det måste... blev ju så helt plötsligt. Det är det jag tycker är så konstigt. Ja, nu åker jag extra sakta. Och den där första gick ju bra för dig, sant? Helt plötsligt så blev det så där. Det var det jag tyckte var så konstigt. Och att jag ligger före någon, det är helt sjukt. Nej, nu åkte du. Alltså, hur? Mamma, det kommer ju ta flera år innan jag är i mål. Nu är jag på andra varvet. Mamma, alltså du kommer se när du åker förbi mig. Hur sakta jag åker. Konstigt alltså. Ser du till och med mig? Nu kommer jag kommer få jättebra grejer. Lilla brutt. Kolla mamma, vad jag får för grejer. Oj. Alltså, men alltså, ser du långt bak jag ligger? Du har snart varvat mig. Och det är sjukt att du inte har gjort den. Alltså, ser du mamma hur sakta jag åt? Vad konstigt, ta en annan kontroll då. Ja, jag måste ta dem där. Eller ja, det går lite nu att göra det. Nej, men mitt i ett race. Om vi skitar. Alltså det var helt insane. Kolla på mammas... alltså mamma, jag är inte ens in på... Mamma, ser du sakta jag åker där? Ja, jag ser. Men gud vad konstigt. Nu kolla nu. Där är jag. Alltså, det här är ju jätteskumt. Jag får köra i... Så jag får ta den där röda Joy-Con där. Men gud vad konstigt. Gasar du då? Ja, du, kolla, jag håller in jättehårt. Men gud vad konstigt. Ni är inte från den där hjulen då, nej. Nej, det är inte det jag har inte, för det var ju förra racet också. Ser du? Så du har sagt att jag körde. Ja. Ser du på min skärm? Jag ser. Men gud vad konstigt. Ja, jag pausar tills det här är över. Så där nu har jag äntligen gått i mål och nu ska jag byta kontroll. Quit. Vad? Nej, ingenting. Ja, men jag tar den här i alla fall. Ja, du får ta den där. Jag måste byta kontroll nu. Hur gör man då, Tom? Jag lägger den här på landning. Hej, hej. Nej, jag får ta den här. Hur tog man ut den här nu då? Fråga pappa. Tom. Jag kommer inte ihåg hur man tog ut Tom. Den. Han lyssnar inte. Jag hör inte, jag lyssnar på musik. Jag hörde, vad sa ni för något? Jag vet inte hur man tar bort ut den här. Dör upp. Alltså. Nu gick allting bort. Alltså. Hur gjorde man den här då? Jag kommer inte ihåg någonting.
Vi får stänga av hela systemet. Jag återkommer snart. Så nu har vi fixat det och det tar ju tagit en sån jävla tid. Så. Så. Jag styr. Så, nu kör vi. Rör lite. Nej! Va? Men jag kan inte ändra. Ja, det kan du. Nej. Det kan du visst. Jag hade ingenting jag trycker på B. Då, varför ska du trycka på B? Vad gör man då? Vad? Jag skulle ha, vad heter det? Yoshi. Man går till honom då. Mm. jag vill inte ha driver. Jag vill ha någon annan. Jag tar... Alltså det är alltid så beslutsångest. Men jag tar nog... Pink Gold Peach. Och nu kör vi Yoshi väl igen. Åh, gud. Ja. Yoshi Valley. Okej, nu hoppas jag att det går. Nu går det. Mamma, nu går det. Mamma. Vad bra. Funkar det. Och bra. Men nu kör jag med jätteliten kontroll. Så nu kanske jag kommer åka in i massa grejer. Oj, nej. Det här är svårare kontrollen. Och det är samma. Jag är åt vänster. Mamma är åt höger. Wow. Oh. Oh, mamma kan hoppa också. Märkte jag nu. Vadå? Man kan hoppa. Och då hoppa. Hoppa med knappen. Kan man? Ja, tydligen. På den här knappen, på den här. Dum! Doing! Jag är åt vänster, mamma är åt höger. Jag upprepade det en gång till. Mamma tror att det blir en bra video här. Va? Va? Ja. Hade du kunnat sitta och kolla på den här videon? Ja. Det kanske blir långt, för nu är det redan 28 minuter. Och mamma tog det. Och flaska. Varför är jag så långt bak för? Svampis, västis, kompis.
dit i sommar. Ja. Nej, Emma ska ju flytta skolan. Jo, jag vet, men jag tänkte att hon ska gå där i sommar. Nej. Nähä. Tyra ska gå där exakt samma veckor som jag. Ja, så. Tyra. Vet jag. Alltså, driver du med mig? Jag måste komma in på andra plats. Yes, åh herregud. 1 och 2. Mamma vann. Jag kom 2. King Bo kom sist. Ja. Där. Next place. Jag tänkte såhär, jag ska... Oj. Jättekonstigt. Tre personer i hamnarna i Göteborg efter gårdagens bråk och skadegörelse som polisen beskriver som oacceptabel. Det här var lovvågat för man som ingrep när han såg några av vandalerna i begrepp att ha skadade skyltfönster. Så, jag tänker att jag blundar nu. Sen ska jag runt lite. Okej, så jag börjar här i hörnet. Som ni ser så blundar jag nu och jag ser inte vilken det är. Jag tar den där kuppen. Jag tar den där banan. Så. Ska vi se vilken det blev? Jag vet inte vilken det blev. Mamma, är någon rolig? Sådär. Ibland tycker jag att den är kul. Det är rolig. Animal Cross. Jaha, den här. Toad's Turnpike. Ringer det på klockan? Va? Ringer det på dörren? Va? Jag vet inte. Alltså, varför ringer du på dörren för? Hörde ni det? Ringde du på dörren, Tom? Nej. Ringde du på dörren? Jag hörde. Vad fan är det som händer? Varför ringer du på dörren för? Vad kan det vara, buspringar eller någonting? Jag kanske ringde i huvudet på dig, jag ska... Nej, men jag hörde på dig. Mamma, hörde du också? Ja, jag hörde också. Ja, exakt. Nej, det var inte. Nej, det lät inte så. Det ringde någonstans. Det lät som att en dörr ringde. Nej, det var när jag som skickade mejl på jobbmobilen kanske. Klingade till. Ring, ring. Klingade till. Det lät såhär. Ring, ring. Ja, jag tror att det är... Alltså, ring, ring. Jag skickade mejl till min elhefe. Nej, varför använder jag inte ljudboll? Vad vill du heffe då? Pruttboll. Jag frågade om jag kunde få semester på... Ja. Bra, Tom. Ja. Bra. Vadå semester? Du måste ju fråga. Vadå semester? Ja, fritids är stängt nästa måndag. Och då, ja. För de har planeringsdag. Och då måste jag eller pappa vara lediga. För du, en hel dag vill inte vi att du ska vara själv, Oskar. Varför det? Så fråga pappa. Jag är inte så bra på att förklara varför. Nej, men... Inte en hel dag. Ja, jag skulle klara mig själv. Alla andra är fritids att klara mig. Men de har ju syskon och så nästan alla. Nej. Vem har inte det då? Ja, vem har inte det? Precis, vem har inte det? Det skulle jag vilja veta. Det är Juni, jag har inga syskon. Är hon själv hemma en hel dag? Det tror inte jag på. Ja, hon brukar vakta sina kusiner. Ja, ju de och kusiner. Precis, ja, hon är ju inte helt själv då. Nej, men alltså. Nej, precis, det är annorlunda då, Oskar. Men han har ju sin farfar eller morfar som bor dörr i dörr. Ja, men det är corona. Plus att hon har en stora syster.